Hej, hej! Hej, hej! Idag ska jag filma en frågestund. Jag har Teddy här. Och Elise också, hon ligger här. Teddy och Elise har ju flyttat in, som ni såg, ja, för 2 videor sedan. Och idag har jag med mig en gäst i min frågestund. Hej, hej! Jag tycker att det är mycket roligare att filma frågestunder med någon än ensam. Jag hoppas att ni också tycker det. Jag har frågat frågor på min Instagram och fått en del frågor, så att vi kör igång. Många frågor är ju liksom lite relaterade till kaninerna, men han kan svara på många av dem ändå. Och vi har förresten nya mickar. Jag har ingen aning om hur de kommer bli i videon. Så det här blir ett test. Ni får skriva om ni tycker att det är jättedåligt. Är det fruktansvärt dåligt, då kommer jag ju filma om videon med inte de här. Men då ser jag inte ens ni det här. Vi kan börja med en väldigt enkel fråga, men som man typ alltid får. Hur gamla är kaninerna? Kan du det? Teddy är väl 9? Nej. Är han 8? Ja. Men då är Elise 7. Theo 6. Och Ines 5. Ja, det stämmer. Okej, det finns en fråga som typ hälften av alla frågor har varit den här frågan. Så att vi tar väl den direkt nu. Är ni 2 tillsammans? Ja. Ja. Och det är ganska många som också frågat hur gamla vi är. Jag är 22. Och jag är 21. Ja, det här är en fråga som många frågar också. Kommer du skaffa nya kaniner efter de du har nu, eller är de dina sista? Vad tror du? Kommer jag skaffa fler kaniner? Ja, jag tror faktiskt att du kommer göra det. Ja, det är absolut inte mina sista. Så jag vill ha kaniner hela mitt liv. Så. Ja, men jag hoppas att jag har kvar mina som jag har nu länge. Men efter dem så kommer jag absolut att skaffa fler. Den här frågan är jag taggad på, så vi tar den nu. Vad fick kaninerna i julklapp? Och förresten, jag kanske ska säga det. Ni ser att det är massa tomtar här. När den här videon kommer upp så är det, jag vet inte, typ 2 veckor efter vi filmar. Idag är det i alla fall 1 januari. Så att det är ju liksom fortfarande juletider, eller vad man ska säga. Så det är därför det är liksom jul här överallt. Jag har deras julklappar i en låda här. Först och främst så fick Theo och Ines en sån boll och Teddy och Lis en sån boll. Så att Teddy och Lis är ju här eftersom de bor inomhus. Det såg ni nyss, Teddy i alla fall. Sen fick de en sån här aktiveringsboll som man satte pellets i. Jag har en, men jag vill ha en till så att jag kan ge Teddy och Lis samtidigt som Theo och Ines får. Eller så kan Theo och Ines typ få varsin, för de kan bråka ganska mycket. Så att en sån fick de. Sen 2 Akita-skålar, en gul och en röd. De fick godis, sån här Selective Naturals. Med smaken timotejhö och äppel. Teddy och Lis, vill ni ha varsin? Nej. Jättegoda. Ja. Sen så fick Theo och Ines, nej, Teddy och Lis menade jag, en panda. Jag tyckte bara att de ville ha en panda. De bor inne nu. Och det sjuka är att, alltså, jag hade inte förväntat mig att de skulle bry sig, men de gillar den. Mm. Alltså, de brukar sitta och tvätta den. Jag vet inte om ni ser det, men det är liksom så här, håret står upp, för de har suttit och slickat på den och på öronen också. Så de gillar den sjukt nog. Sen fick kaninerna en sista grej som var till alla kaniner, som var från han faktiskt. Det är en aktiveringsleksak. Egentligen är det väl till hundar, men eller katter eller någonting. Men den funkar för kaniner också. Och den har små lock, kanske man kan säga. Ja. Det är 2 olika. En man ska sätta i någonting och snurra den här. Och sen kan man sätta i de här. Så ska de lyfta bort dem. Ja. Och så ligger det i godisen. Ja. Det var det de fick. Ganska mycket saker. Men mycket köpte jag ju också för att, alltså, Akita-skolarna hade jag köpt ändå typ, sen bara gav jag dem i julklapp för att det är kul. Vi tar nästa fråga. Skulle du kunna tänka dig att vara jourhem åt till exempel småljuschansen eller liknande? Du vet vad jourhem är, va? Nej. Nej. Smådjurschansen tar ju hand om djur som inte folk längre kan ta hand om. Eller typ så här övergivna djur. Och så, vi ser att det är Teddy och Elise. Men de har inte hittat ägare ännu. Men om man är jourhem så kan jag ta hand om Teddy och Elise tills de har hittat ett hem. Okay. Så man tar hand om djur helt enkelt tills de har hittat ett riktigt hem. Hade du kunnat tänka dig att vara det? Jo, men det hade jag nog faktiskt kunnat.
Ja, alltså, ja, det hade jag väl, men alltså, jag hade tyckt att det var jättejobbigt, för man börjar ju gilla djuren och sen så ska de flytta liksom. Men jag hade kunnat tänka mig vara det typ kaniner, så länge jag själv får ha egna kaniner också. Jag skulle inte bara vilja ha det, för att alltså, nej, men det känns typ lite sorgligt. Men det är ju väldigt bra att vara det, så jag hade absolut kunnat tänka mig vara det, så länge jag får ha egna djur också. Den här frågan känner jag passar bra för oss. Fördelar, nackdelar med Åland och fördelar, nackdelar med Sverige. Jag är ju ålänning och han är svensk, så nu kan vi få båda perspektiv här. Vi börjar med vad som är bra med att bo i Sverige. Mat är billigare. Ja, allt är ganska dyrt på Åland. Mm. Det finns mera, alltså, butiker, mycket mer tillgänglighet. Mm. Åland har ju inte så mycket jämfört med vad Sverige har. Men det är mycket dyrare om man ska beställa, har jag hört här från Åland. Ja, då finns det mer för fördelar med Sverige. Nej, det tog slut där. Okej, fördelar med Åland, eller kom du på något mer? Nej. Nej, okej, fördelar med Åland. Det är väldigt fint, alltså jag älskar naturen. Alltså att det är så nära till vattnet överallt och inte så här massa storstäder och grejer. Jag är inte en storstadsmänniska liksom. Har du någon fördel? Vi är ju by the way på Åland nu ifall ni inte känner igen mitt rum. Vi var här över julen och nyår. Har du inga fördelar med Åland? Jag vet inte, jag kan inte komma på någon. Jag trodde du gillade Åland. Ja, jag gör det. Det är väl nice att det är nära till saker. Ja. Det är inte långt bort till typ affärer. Alltså du, sure, du kan ju bo man i en stad i Sverige så är det nära, men här är allting typ nära oavsett vart det är. Jag kan säga fler fördelar med Åland. Det är väldigt tryggt. Alltså jämfört med Sverige, speciellt just nu, där känner man sig väldigt trygg på Åland. Det är liksom inte skjutningar och grejer och man behöver inte direkt vara så rädd när man går ute på natten. Alltså, känner mig 1000 gånger tryggare här. Och jag gillar mer klimatet. Nu menar jag inte klimatet som vädret, utan hur... atmosfären. Nej, det kanske man inte alls. Nej, det låter som i rymden. Mm. Nej, men ni förstår vad jag menar. Så här, hur stämningen är, kan man säga så. Mm. För mig så har ju jag all min, eller inte all min släkt, för att min pappas släkt kommer från Finland, men jag har väldigt mycket släkt här. Jag har typ ingen i Sverige. Jag tycker skolsystemet är bättre på Åland. Vi skulle kunna säkert prata om det här i evigheten, men nu går vi till nästa fråga, för jag tror inte ni bryr er längre. Då kan vi ta en fråga relaterad till det. Saknar du Åland? Tror du jag saknar Åland? När du bor i Sverige så gör du nog det lite grann. Men när jag är här så saknar jag inte Åland. Jo, men det, du saknar Åland hela tiden. Alltså jag saknar inte Åland jättemycket just nu. Men jag kan lite sakna. Ja, alltså lite. Men alltså just nu trivs jag ganska bra i Sverige. Och då, alltså en till Ålands relaterad fråga. Kommer du flytta tillbaka till Åland någon gång? Vad tror du? Jag tror att du kommer göra det. Du tror det? Ja, det känns som att du tycker det är ganska trevligt att bo här på Åland. Jag tror inte riktigt att du vill bo i Sverige heller. Mm. Det stämmer. Just nu kan jag absolut tänka mig att bo i Sverige ett tag till. Mm. Men i framtiden, jag kommer inte vilja bo i Sverige hela mitt liv. För att som sagt, dels bara liksom, typ att det är så mycket tryggare på Åland. Det känns mera vänligt, kan man säga vänligt, jag vet inte. Och sen bara liksom naturen, allting. Jag kommer vilja flytta tillbaka till Åland i framtiden. Tycker du att det är viktigt att vaccinera och kastrera sin kanin? Eftersom det här är väldigt mycket frågor som är alltså, riktade till mig, så inkluderar jag dig genom att fråga, vad tror du att jag tycker? Jag tror att det är ganska viktigt att åtminstone vaccinera kaniner. Varför? Det kanske är en dum fråga, men... Att de inte ska få sjukdomar. Ja, självklart. Ja, jag tycker att vaccinera är jättebra. Men sen beror det också på om man bor på ett... Alltså var man bor. När mina kaniner har bott på Åland. Jag vaccinerar ibland i ett tag. För att då fanns det vaccin. Men nu... Jag kommer inte ihåg. Alltså senast de skulle vaccinera så fanns det typ bara för RVHD1. Man kan i alla fall inte vaccinera för alla tre saker som man kan i Sverige. Men sen på Åland har det aldrig varit något fall någonsin. Och det gör ju så att jag känner att så här, men man kanske inte riktigt...
Man behöver det om man bara bor på Åland. Men bor man på ett ställe där det finns så absolut. Sen kastrera sin kanin. Vad tror du tycker om det? Men det beror ju på om man vill ha en kull på sin kanin. Mm. Det är klart. Men om vi låtsas att man inte vill avla på kaninen. Då tror jag du vill att man ska kastrera. Ja. För att de blir väl mer lugn. Och... Ja, alltså hanar kan ju vara väldigt, väldigt snuskiga och jobbiga. Och vilja para sig med allt och tänker typ inte så mycket på annat. Men honor framförallt, de har ju väldigt stor risk att få livmoderscancer. Så att därför är det jättebra att kastrera dem. Men sen är ju faktiskt inte Ines kastrerad. Jag ångrar lite att jag inte gjorde det. Hade jag gått tillbaka nu så hade jag kastrerat henne när hon var typ ett år. Men nu känns det lite så här. Hon är typ ganska gammal nu. Egentligen så ville jag ju ta en kull på henne, men det blev ju inte. Och dels nu, när jag vet hur hon är, så hade jag ändå inte velat göra det, för att hon är ganska aggressiv, vilket alla hennes syskon är. Så att, ja. Men ja, jag tycker man ska göra det. Vad gör du hos hans familj? Varför bor du där? Och så vidare. Vad gör jag hos er ens? Ja, du pluggade ju i Sverige. Tror du att jag pluggade i Sverige? Nu vet jag inte. Inte jag tror att du vet att jag pluggade i Sverige. Ja, du pluggade ju i Sverige och då hade du inget ställe att bo på. Eller? Fast det hade jag ju. Du hade ett, men det var väldigt dåligt ställe att bo på. Nu ska jag inte säga att det var jättedåligt. Speciellt inte av dem som jag... Jag tror inte de skulle se på det här. Det var inte jättedåligt, men efter att ha bott där i 2 år så tröttade jag på att bo på någons gård. Det är ganska jobbigt, för jag hyrde ju ett garage innan som var omgjort till en lägenhet. Och det funkar jättebra, men... Efter att i 2 eller 3 år, för jag bodde så första året också, pass på ett annat ställe. Efter att ha bott på någon främlingsgård ett tag så tröttnar man på det, kan jag säga. Men det var en bra lösning medan jag pluggade. Men sen behövde jag flytta någonstans. Eftersom jag skulle jobba på Furuvik under sommaren så kunde jag inte flytta till Åland, och då flyttade jag till er. Och vi har ju en liten stuga på tomten som vi bor på. Där vi har våra grejer, och så går vi in och äter mat. Med min familj då. Ja, så vi bor ju halvt ensamma, fast hans familjs gård. Ja. Och sen så, det som är det bästa med det är ju att det blev väldigt bra för mina kaniner. De har ju väldigt stort där. Vi har ju en gammal lada som vi hade djur i förut. Och så gjorde vi om den nu när hennes kaniner skulle komma. Ja, ni har säkert sett. Om ni inte har sett så kan jag kan länka en video där vi fixade... deras rummet där de bor i just nu. Eller Teddy och Lisa är inne nu. Men det var ju somras som gjorde det. Kommer Teddy och Lisa flytta ut efter vintern igen? Eller till sommaren? Ja, typ samma sak. Kommer de flytta ut igen? Jag vet inte. Jag tycker det är ganska kul att de är där inne. Om jag ska vara helt ärlig så tycker jag faktiskt det är ganska mysigt att ha någonting där. Eller inne hos oss. Det känns lite tomt annars att inte ha någonting. Som springer runt. Typ. Ja, alltså jag känner ju så här, men nu när de har flyttat in, jag kan inte flytta ut dem igen. Alltså jag kommer sakna dem så mycket. Mm. Alltså även om de bara är utanför dörren, men man umgås ju med kaninerna på ett helt annat sätt när de springer runt så här liksom. Och Teddy och Elise, det känns som att de är 2 kaniner som passar väldigt bra att bo inomhus. Om vi jämför med typ Theo och Ines som är totalt galna och typ älskar att gräva. De har ju sin sandlåda och sånt. Så hoppa upp och grejer. Och de passar nog bättre utomhus. Medan Tudor och Elise, alltså, de trivs jättebra inne, tror jag. Så jag tror att de kommer få bo ute. Eller bo inne hela deras liv nu. För jag vill ha dem inne. Det är jättemysigt. Eller hur, Elise? Har du fortfarande samma intresse för kaniner som du har haft? Vad tror du? Gillar jag kaniner lika mycket som jag gjorde när jag var typ 15 år. Jag tror du gillar dem mer. Ja, det är sant. Ja, alltså jag gillar kaniner typ mer och mer hela tiden. Mm. Jag har ju under min utbildning på universitetet, jag pluggade ju etologi och djurskydd, så att, det handlade ju om djur. Och många gånger så skrev jag om kaniner och jag lärde mig ju ännu mer om kaniner när jag pluggade. Och jag skrev mitt examensarbete om kaniner. Så att, alltså, jag känner typ att jag blev mer och mer intresserad av kaniner. Så det har jag. Absolut. Eller ja, ännu mer. Då. Ja. Vad är det enklaste sätt som man kan hålla en kanin när man ska klippa dess klor? Teddy, kom! Vi tar Teddy som exempel. Oj, du.
Jag brukar föredra att sitta på ett ställe som inte är där de bor. För då känner jag att de ofta bara vill ner. För att jag tror att han bor här, då får han springa runt här. Så jag sätter mig typ på en stol i ett annat rum. Jag brukar bara sitta så här. Och så håller jag i här och klipper. Och sen så klipper jag så. Men det gäller ju att de sitter lite still. Mm. Men det absolut lättaste är ju att man är två. Mm. Så att jag typ håller i så här. Ja, vi låtsas att du klipper nu då. Mm. Så tar han bara fram passen och jag håller i Teddy med två händer. Mm. Jag skulle säga lättaste om man har problem. Ta hjälp av någon annan som man bara behöver hålla. Inte samtidigt. Klippa. Gick det bra med Teddy nu när han har kommit in? Jag kommer göra en uppdatering om Teddy i nästa video. Men jag kan bara kortfattat säga att ja, det är bättre. Men jag berättar mer sen i nästa video. Kanske ni såg på honom nu också när han var här. Han är bättre. Vad är det roligaste med YouTube? PS, du är bäst, älskar din YouTube. Tack. Vi kan börja med att fråga så här. Vad tycker du om att jag har YouTube? Eller vad tyckte du första gången du fick reda på att jag hade YouTube? Jag var lite chockad. Jag trodde inte du hade YouTube riktigt. För när man först lär känna dig så är du väldigt blyg och tyst. Och inte så pratglad eller vad man säger. Mm. Och så när jag fick reda på att du hade YouTube, då var det liksom så en liten chock. Liksom, att gå på med YouTube. Men det var lite kul att den höll på med det. Och att det var ju som kaniner. Jag har aldrig riktigt tänkt på kaniner så sätt. Men det var lite kul att få se en annan värld inom YouTube med det. Det är bra att du tyckte det. Jag trodde alla hatade den för att man höll på med kaniner. För det brukar kännas så. Och YouTube framförallt också. Men vad tycker du nu då? Jag tycker fortfarande det är kul. När du börjar vara med också? Ja, det är lite läskigt. Men jag tycker det är spännande att få testa vara med och hålla på med kaninerna också. Det är bra. Vad frågan var ju, vad är det roligaste med YouTube? Jag skulle säga, alltså dels alla minnen. Jag har så mycket minnen från alla videos jag har gjort. Men sen tycker jag att det är väldigt roligt att liksom skapa och fixa ihop en video och liksom lägga ut den. Och att typ så, alltså all respons man får, det är typ det bästa när alla skriver. Jag älskar när ni skriver saker. Så att det kanske är det som är allra bäst. Vad tycker du? Är det svårt för dig att säga, för du har inte YouTube så, men... Jag vet inte, jag kanske skulle säga att det är supporten från alla andra. Att det känns som att man blir lite mer motiverad kanske att fortsätta hålla på för att... Men, alla som tittar lägger kommentarer och liksom så. Mm. Tror det. Ja. Mm, absolut. Här har vi en lite intressant fråga. Hur tänker ni kring framtiden om er och kaninerna? Mm. Jag tänker mig så här, liksom, hur kaninerna ska bo. Men när vi flyttar in i så här ett eget, hur ska de bo då? Tänker du liksom, alltså långt framtiden eller när vi flyttar från din familjskola? Flyttar från min familjskola. Ja. För om vi kan inte ta med ladan, det är liksom lite svårt. Ja, nej, man kan inte ta med en lada. Nej, eller kan man väl säga, men det är väldigt svårt. Ja, så jag tänker liksom, vi pratade ju lite grann om det förut. Förmodligen så flyttar man liksom till en lägenhet. Mm. Då kommer ju alltså, alla kaniner behöva bli med kaniner. Mm. Och alla fyra går ju inte ihop. Så då får man ju dela upp det på något sätt. Det blir intressant. Mm. Men jag är ändå taggad på det. Ja. Jag tycker att det är så mysigt att ha inne kaniner också. Det har jag insett nu. Så. Mm. Ja, och det var ju så här om er och kaninerna. Mm. Om oss. Okej, vi kanske vill flytta någonstans. Ja, jag tror jag. Alltså, man kan ju svara på den här väldigt brett. Men det är kortfattat. Vi och kaninerna ska flytta. Någon gång. Någon gång, inte nu. Inte nu. Vart bor du just nu och hur ser livet ut? Jobbar du med något? Vart jag bor har vi ju svarat på. Eller inte specifikt. Vi bor typ 4 mil ovanför Uppsala. Mm. Jag har precis läst en kurs. D9, läkemedelshantering menade jag. För smådjur så att man kan jobba som djurvårdare nivå 2 på klinik. Den läste jag klart precis innan vi åkte hem till Åland. Så att nu är väl tanken att jag ska söka jobb, antar jag. För jag vill inte plugga mer just nu i alla fall. Jag letar ju jobb. Jag hjälper till lite grann hemma i min mamma, eller mina föräldrars egna företag som de har. Och jag försöker även hitta så här kurser lite till och från. Om jag kan hitta något kul som jag vill hålla på med. Inom vad?
inom datorer eller teknik. Vad man riktigt, vad vet jag inte riktigt, men någon typ av teknikjobb. Jag är programmerare, så jag letar efter någonting i stil med det. Vi har alltså kaninerna precis framför er. Ni står där. Du ligger där och myser med Elis. Alltså, så himla söta. Vad är viktigt att tänka på när man ska skaffa kanin? Ska göra det i år? Vad roligt att du ska skaffa kanin. Vad skulle du säga? Jag skulle nog säga att det är viktigt att de har någon som de bor med. Att det är minst två kaniner. Mm. För det, annars känns det som att det är väldigt ensamt för kaninen. De är ju egentligen flockdjur. Mm. Så att jag skulle säga att det är en viktig grej att ha två kaniner minst. Gud vad du har lärt dig av mig. Alltså. Ja, jag har lärt mig jättemycket från... Ja, nej men alltså det är ju inte så att man måste ha två kaniner. Men jag skulle absolut rekommendera att ha två kaniner. Mm. För att kaniner, det ser man ju på ni såg Elis, Teddy och Elis precis nyligen. Alltså de ligger ju så tätt in på varandra hela tiden. De sitter och tvättar varandra hela tiden. Alltså kaniner, de är ju verkligen sociala djur som har behovet av varandra. Men det är ju inte helt fel enligt lagen att ha en ensam kanin, även om det står att det är rekommenderat att man ska ha två. Men jag skulle absolut rekommendera att inte ha ensam kanin. Jag kommer aldrig vilja ha en ensam kanin igen. Om det inte är av någon anledning att kaninen absolut inte funkar med någon annan. Eller om jag av någon anledning måste ha en okastrerad hane. Man måste ju inte skaffa två från början. Man kan skaffa en hane, kastrera den. Sen när han är kastrerad, skaffa en hona och sånt. Men ha i tanken att man kanske ska skaffa en kompis till kaninen. Mm. Något mer? Jag skulle nog säga grävmöjligheter. Det är också en gräv och typ pinnar. Det är också så här naturligt. Du fokuserar mycket på beteendebehoven här. Ja, men... Jag skrev mitt examensarbete lite om det här. Så. Mm. Det är lite därför jag får allting som jag tänker ut. Men jag skulle nog säga att det är viktigt att de har typ aktiveringsgrejer. Att de får utföra naturliga beteenden. Oj, så låter det nästan som att du har pluggat om det. Ja, det är någon som har pluggat om det. Inte jag, men... Jag tror att du har läst mitt examensarbete. Ja, faktiskt. Nej, men kortfattat. Läs på mycket innan. Mm. Läs på om kaninernas behov. Och tänk på att du liksom kanske kommer behöva ha den. Eller behöva ha. Man vill ju ha kaniner länge. Men att du liksom förbinder dig till något som kan vara över 10 år. Alltså kaninen kan ju bli mer än 10 år. Och att du kommer att ha tid för den. Och ekonomi och allt sånt där. Mm. Det är väl det viktigaste jag skulle säga. Planera och gör detta. Research. Ja. Kommer du tävla något mer eller har du helt lagt det på hyllan? Vad tror du? Standardfråga här nu. Mm. Nej men jag vet inte. Det känns som att du fortfarande vill tävla. Men det är inte så mycket som håller på eller tävlingar som håller på just nu. Så att, inte på kan... Åland. Alltså OLKH, Ålands kaninhoppare, är ju typ helt utdött. Det är knappt tävlingar här längre. Så att på Åland går det inte riktigt. Sen så blev det ju så här, ja, Ted och Elis, de tänker jag inte hoppa med nu med för att de är så gamla. Theo och Ines, de blev ju elit. Det var bara de som tävlade elit. Det var inte så mycket till att tävla. Sen i Sverige har jag inte riktigt velat börja nu för att i början när jag flyttade till Sverige var det corona och då var det inte så mycket tävlingar. Nu är det ju inte det längre, men Theo och Ines har ju inte hopptränat mycket alls. De hade ju inte klarat av att tävla elit. Så jag känner att mina kaniner jag har nu vill jag nog inte riktigt tävla med. Men... Kanske någon gång i framtiden. Ja, jag kanske börjar i Sverige någon gång om jag skaffar flera kaniner typ. Vi får se. Men vi kan ta en liknande fråga. Saknar du kaninhoppningen och vad saknar du med det i så fall? Ja, alltså jag saknar kaninhoppningen men just att hoppa. Va? Det kan jag ju fortfarande göra. Jag tränar ibland hemma. Det har inte blivit så mycket. Det känns som att jag inte har tid. Men det man saknar... Vad skulle du tro att jag saknar med typ tävlingstiden när det var en massa tävlingar och sånt? Det är som vara med alla kaniner. Ja, men jag är ju med mina kaniner annars. Mera kaniner på en tävling. Andra kaniner? Ja. Ja, det är kul. Men det är inte det jag saknar mest. En gissning till. Är det folket som är på kaninhoppningen? Ja. Alldeles är... Det är inte just att liksom tävla med kaninen utan så här stämningen som är på tävlingarna, alla människor. Det har ju alltså absolut varit det bästa med att vara med i kaninhoppning skulle jag säga. All
vänskap och sånt. Vi har haft väldigt bra gemenskap i OLKH i alla fall. Så att det saknar jag. Här är någon som har frågat, vad ska man göra om kaninen fått mjäll? Vad tror du? Vad mjäll det Teddy hade? Jag tänker inte svara på det, gissa. Jag antar att det var det Teddy hade förut. Det var någonting man skulle gå till en veterinär för att få någon. Man skulle kolla upp det, om det var det. Ja, ofta om det är mjälligt i kaninens päls så kan de ju ha mjällkvalster. Och Teddy hade det i somras. Och har man det, eller jag skulle rekommendera boka tid till veterinären. Så kollar de upp om det är mjällkvalster och är det så får man medicin som man ska ge i nacken. Så försvinner det. Vi tar en sista fråga. Det är, hur gammal är Maja? Är hon kvar på Åland? Och för er som inte vet så är Maja min katt. Hon syntes väldigt ofta i mina videos förut när jag fortfarande bodde på Åland. För att hon hängde med mig överallt. Och Maja finns fortfarande kvar. Hon bor här kvar. Hon fyller 14 år snart. Hon börjar bli gammal. Men det märks inte så mycket på henne. Lever fortfarande. Hon mår jättebra. Hon är inte så glad dock för att Teddy och Lisa flyttar in. Hon tycker ju alltså... helt okej om kaninerna när de är ute. Men när de kommer in i huset som hon tycker är hennes hus, då blir hon sur. Hon gör absolut ingenting mot kaninerna. Hon går bara iväg, alltså hon bryr sig inte. Om det är någon som gör något så är det kaninerna som typ hoppar på Maja. Teddy gjorde det häromdagen när hon var i tunneln. Alltså inte så att han bet henne eller något sånt. Men de är ju... alltså, Maja kan sitta och pussa kaninerna eller slicka dem liksom. Det var alla frågor vi tänkte svara på idag. Jag hoppas att videon är relativt lång nu. Det är jättesvårt att veta så här innan man har redigerat den. Men jag hoppas att ni tyckte att det var en kul med en frågestund. Där det inte bara var jag utan jag hade med mig en förresten. Just det. Jättemånga frågor också. Vad du heter. Det kanske vi ska säga. Jaha, ja. Det har vi aldrig sagt. Jag heter Joel. Ja, då var det avklarat. Sista videon också. Så att om man inte kollat slutet så fick man inte veta det. Ni får gärna kommentera frågor om ni undrar något mer eller kommentera videoförslag om ni vill att han ska vara med i någon speciell video kanske. Han är ju med ibland bloggar och sånt, men om det är något annat speciellt ni tycker att vi ska göra. Men om det är kaninrelaterat eller om det är något annat så skriv ner det. Ja. Tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte det var kul. Så syns vi i nästa video. Hej då! Hej då!